att komma som utlänning till Sverige från olika situationer. Och liksom, och vi blir inte riktigt integrerade. Men ni och er familj har jobbat som fan för att, för att, liksom, att den här urban-kulturen och det här mörka ska liksom bli accepterat i Sverige. Wow. Och så blir det väl inte riktigt accepterat förrän våra barn kommer till. Nej. Och liksom när vi ser våra barn gå på dagis och sitta i en cirkel med massa svenska barn. Och, liksom så här, och alla sitter och det är tillsammans. Och det är en ny tid nu. Mm. Och det är liksom, nu är det accepterat. Och det var inte riktigt när vi kom. Och då fick jag den här melodin och då försökte jag sammanknyta det. Så jag skrev en låt som heter This Is. Är det sant? Och det liksom, men jag har gjort om den väldigt, väldigt mycket. För jag var så här, jag ville få på något sätt ur ett perspektiv prata om våra föräldrar, prata om oss och prata om våra barn. På samma låt, på något sätt. Så det är en liten flyktinghistoria som slutar idag i nutid. Wow. Yes. Wow. Ja, men vad kul. Då ställer jag mig på kära. Den här låten tillägnar vi Amaro Jai idag. Det här är berättelsen om ett flyktingbarn från Syrien. Hon växte upp där i Damaskus, pappa jobbade för regimen. Hon vaknade en morgon av ett ljud ifrån köket. Smygt tittade genom hålet, allt hon såg var bara röken. Mamma stod och skrek på några män som höll i henne. Och pappa han låg blickstilla på golvet utan sitt leende. Hon tänkte ropa pappa, det var tur att hon var tyst. För i nästa sekund såg hon hur hennes mamma nu blev strypt. Hoppa ut genom fönstret och bara sprang så fort hon kunde. Och ramla, energin var slut, hon var ju ungen. Hoppa in bakom ett skjul och försökte pusta ut. Hon satt och grät i flera timmar. Var det hennes familj nu? En kvinna gick förbi och råkade höra henne gråta. Tog upp henne från marken och i en bil började hon åka. Hon blunda och visste inte ens vart hon nu var. Allt hon såg i sina tankar var hennes vänner som var kvar. Och de sa... släkting ifrån byn, tänkte finns det någon gud när hon sneglade mot skyn. På Arlanda klev hon ut med en påse i sin hand, körde rakt ut mot höghus där ingen visste hennes namn. De sa det här är ditt nya land, jag svär det kommer bli tamam. Hon log men inombords fanns det blod och ingen lycka alls. Mitt i betongen satt i fönstret flera dagar. Alla sa kom igen gå ut och lek med barna. Men hon ville bara sitta där och titta ut över gården. Det tar faktiskt ett tag för ett barn att förstå sig på den. Men när hon äntligen tog sig emot för att gå ut och säga hej, gick hon fram till en tjej, men allt hon fick var bara nej. Sen sjöng hon. Förbi med tiden läker in det alla sår. Försökte hålla huvudet högt när jag såg henne igår. Och jag vet hur det kan kännas för en ensam invandrare. På platsen där vi bor, för det är väl platsen där vi hamnade. Hon gick vidare i livet, blev gravid och fick en dotter. Den värsta smärtan släppte, men ingen har förstått den. Hon levde för sitt barn varje dag. Hon gick och slavade som städare. Hon sparade det lilla de betalade. Att hon såg vad hon såg var bara bilder från sin forna tid. Så när hon går, det då minnena kan måla liv. Tänker hur det kändes på dagens första gången. När barnen satt i cirkel, tillsammans sjöng en sången. Jättefint. Tack. Fint.